Ja, god dag. Idag så ska vi prata om filer och filsystem och sekundärminne. Vi har ju sett tidigare att operativsystemet ger oss vad vi kan kalla en virtuell maskin. Istället för att behöva programmera direkt mot hårdvaran i datorn, CPU och fysiskt minne och sånt här, så erbjuder operativsystemet istället för CPU så har vi processer och trådar. Och vi kan skapa hur många processer och trådar som helst. Ja, inom gränser förstås. Och småningom slår man i något tak någonstans när till exempel trådarnas datastrukturer i minnet inte får plats längre. Och förstås är det också så att prestanda växer inte för evigt. Startar man 1000 trådar så kommer det att ge förmodligen ganska dåliga prestanda. I alla fall inte 1000 gånger bättre än en tråd. Det fysiska minnet, ja, istället så har vi en virtuell adressrymd. Det ser ut för varje process som att den har ett väldigt stort tillgängligt minne. Och det ser ut för varje process som att den är ensam på datorn. Den behöver inte bry sig om att andra processer också använder minne. Och lite på liknande sätt så är det så att med hjälp av operativsystemet så erbjuds vi ett filsystem med filer och kataloger, eller om man vill kalla dem mappar. Istället för diskar och diskblock. På en vanlig dator så har man kanske några stycken olika diskenheter eller SSD:er. Och på dem så är det ju egentligen diskblock. Man kan hämta diskblock nummer si och så, dess data. Och så kan man skriva tillbaka diskblock nummer si och så med dessa data. Men det är ju inte det vi jobbar med normalt när vi programmerar, utan vi har filer som vi öppnar, läser och skriver. Och det ska vi titta lite mer på idag. När man jobbar med Unix, då är alla filer samlade i ett träd. Vi har roten som skrivs med snedstreck. Och sen så har vi, under det så har vi filer och kataloger som då alltså bildar ett träd. Jobbar man med Windows så vet ni att då har vi enheter, C-kolon och D-kolon och sånt där, som kan vara partitioner på disken eller hela diskar. Och även nätverksenheter som är på andra datorer fast monterade via nätverket. Men på Unix är det alltså ett enda träd, till skillnad från ett träd under varje enhet. I Unix har vi också filer som egentligen finns i några olika varianter. Vi har dels vanliga filer, det är de med data på. Sen har vi katalogerna, filkatalogerna eller mapparna, som dyker upp som om de var vanliga filer, men när man tittar på dem så ser man att det är, det är ingen vanlig fil man kan läsa från den eller så. Nej, utan det här är en mapp eller katalog. Och sen har vi dessutom specialfiler. Devicen på datorn, alltså diskar, minne, processorer och saker, dyker upp i trädet med filer. Som om de var filer och man kan titta på dem, men det är inte heller vanliga filer med data på, utan det är specialfiler som representerar ett device. En annan sak man kan titta på, det är om en fil, en datafil då, en vanlig fil, är det en sekvens av bytes bara? Eller har den någon form av struktur, till exempel att det är poster och så har posterna fält och vad det kan vara för någonting? Det där går att göra på olika sätt i olika operativsystem. Men i Unix och så vitt jag vet i Windows också, så är det en sekvens av bytes helt enkelt. Så att vi har ingen struktur på filerna, utan alla filer, alltså datafiler, inte specialfiler och kataloger, är en sekvens av bytes. Och låt oss titta lite på ett exempel. Nu sitter jag vid en Linux-dator och låt oss titta på den här vanliga filbläddraren som finns även i Linux. Här kan man titta på de olika filerna man har, och jag har ganska mycket filer på min hemkatalog här, som är den här. Men vi kan till exempel gå till desktop. Vi kan gå till videos. Ja, den var tom. Vi kan gå till skräpkorgen som också var tom. Och så vidare. Men ett annat sätt att titta bland filer, det är att göra det i ett skalfönster. Så låt mig byta till det här skalfönstret här. Här kan vi ge kommandon.
Och från början så står man i sin hemkatalog, för att av alla filkataloger på systemet så finns det då en som är användarens hemkatalog där man har sina filer och där de flesta program, eller beroende på vad det är då, så startar program. I alla fall om man öppnar ett skalfönster så startar det där. Jag kan skriva ls. Ja, här var det väldigt mycket filer. Jag kan räkna hur många de är. 526. Okej, det var lite mycket. Jag byter till undervisning. Vad har jag där för någonting? Jo, där har jag några stycken olika. Vi kan gå till OS. Vad har jag där då? Där har jag också lite saker. Men låt oss gå till 2019-2020. Det är årets kurs här nu. Här har jag en filkatalog för årets kurs. LS. Ja. Här har jag lite grejer. Jag har en labblista och jag har listor med studenter och vad det kan vara för någonting. Och ni har väl sett LS-L. Jag kan få lite extra information om saker och ting här. Och skriver jag PVD, Print Working Directory, vilken katalog befinner jag mig i nu? Ja, det är den här katalogen som jag precis bytte till. Och jag kan, om jag vill, göra samma sak i det här andra fönstret där jag hade en vanlig filbläddrare. Där har jag den. Jag kan gå till undervisning. Då måste jag bläddra ner till var jag har undervisning. Här var det väldigt svårt att hitta den. I U. Var har vi den någonstans? Där har vi undervisning. Och så var det OS och så var det 2019. Och så är jag tillbaka. Det här är ju samma ställe då som jag var på alldeles nyss i skalfönstret. Men ni ser att man kan titta på det som grafiskt i den här filbläddraren lika gärna. Men vill man jobba med filerna så är det ofta smidigare att göra det i skalfönstret. Så vi byter tillbaka till skalfönstret. Jag byter till rotkatalogen med CD. Och vad har vi där för någonting? Jo, lite olika saker. Vi har till exempel någonting som heter Home. Ja, vad är Home för något då? Jo, det är ju där alla hemkatalogerna ligger. Jag har USR. Vad är det för någonting? Ja, det är lite diverse systemgrejer. Var är PROS? Ja, visar det sig. Det där är ett special filsystem. Det är inte några vanliga filer som ligger där, utan där har man stoppat in alla processerna. Och om jag skriver echo $$, då får jag då se skalet, den här kommandotolken som jag kör här i rutan, dess processnummer 81842. Och om jag tittar under PROS 81842 så ser vi information om den processen. Det är alltså inte några filer som finns på riktigt, utan operativsystemkärnan erbjuder det här som ett gränssnitt för att titta på processernas information. På ett liknande sätt kan jag titta på dev. Ja, där finns en massa olika device, alltså diskenheter, tangentbord och sådana saker. Till exempel om jag kollar på dev NVMe, vad är det för någonting? Jo, det är mina SSD-diskar som syns där. Och de här med massa siffror på slutet, det är partitioner på de SSD-diskarna, eller SSD-enheterna ska jag säga. Det är ju inte diskar egentligen. Jag har DevSD som är också device av olika slag. I det här fallet är det några stycken riktiga hårddiskar och någon SSD. Så att här under Dev så kan man då se de olika fysiska enheter. Om jag skriver mount, då får jag se alla monterade filsystem här på systemet. Och det var en väldig massa. Jag kan förkorta lite grann om jag skriver DF istället, som jag tror står för disk free. Och vad har vi där för någonting? Jo, dels har vi riktiga filsystem lagrade på disk eller SSD. Till exempel Home här, den kan vi ta. Den finns på en av de här NVMe SSD:erna. Om vi sen tittar på till exempel, vad har den tagit vägen? Min Big Slow Disk, där har vi den. Ja, det där är en riktig hårddisk som är monterad under Big Slow Disk. Och vad då monterad? Jo,
Ett filsystem, vad är det för någonting? Ett filsystem är tekniken för hur man lagrar filer på disk. Och till exempel NTFS, Windows NTs filsystem, är ett sätt att organisera data på disken. Var ligger de här olika diskblocken med filens data? Hur ser tabellerna ut som anger var de olika filerna finns? Och så vidare. Men filsystem kan också betyda en annan sak. Det kan betyda en instans av det där. Och när jag säger att Big Slow Disk här är ett filsystem som är monterat på ett ställe, då menar jag den här andra betydelsen. Ett träd med filer som finns på en disk, eller egentligen en diskpartition. Man kan ju dela in disk i olika delar. Och tittar jag på Big Slow Disk, så ja, där finns det underkataloger som ni ser. Och man kan titta här och se att det är ungefär, det är en 6 gigabytes disk här, varav 32% är använt. En annan disk vi kan titta på är flyttbar här, och som man kan gissa av namnet, det där är en backupdisk som jag använder. Det är en flyttbar disk som jag kopierar filer till. Tittar jag på den så tar det ett litet tag för den att spinna upp nu, för den har spunnit ner. Den har gått ner i ett strömsparläge eftersom jag inte använder den, för just nu så tar jag inga backuper. Då får man vänta några sekunder här, och där så ser vi att vi har lite backup-grejer här på den disken. Men det jag tänkte prata om den, det är att den är krypterad. Så att som ni ser här så ser det ut som att eller diskdeviceet heter inte dev SDB1 eller något sånt här som de andra heter, eller NVMe, utan den heter DevMapper Crypto. Det vill säga, jag har krypterat den disken, och DevMapper Crypto är också en sån här device som egentligen inte är själva disken, utan det är dekrypteringen av den. Det finns också loop device. Det är ett sätt att montera en fil rakt av. Vi kan titta lite på det senare. Men ni ser att vi har en massa filer här, och man monterar då ett filsystem någonstans i filträdet. Så dyker det upp där som, ja, det syns inte direkt när man tittar på filen att det här är en annan enhet, utan det är bara en ny katalog i trädet. En sak som operativsystemet måste göra, det är att erbjuda möjlighet att skydda filerna från olika eller från andra användare. Om jag går tillbaka nu till undervisning OS 2019, ja, och så tittar vi på LS-L här. Då ser vi att om man tittar på raden för en fil här, labblista.pdf till exempel, så börjar den med RVRVR här, och det där är filskyddsbiten. Man kan ange ett filskydd här. RV står för read or write, och X som det står på en del andra ställen står för exekverbar, eller i fallet filkatalog att man kan titta på innehållet i katalogen. Då står det för sökbar snarare än körbar. Vi har ägaren till filen och även grupp. För att man har i Unix här så har man grupper som är att man kan gruppera ihop användare som ska ha liknande rättigheter. Jag har storleken på filen, till exempel labblista är ungefär 16 kilobyte. Jag har senaste ändringsdatum, 7 maj här, och namnet på filen. Och det här är en av operativsystemets uppgifter då, att dels se till vem, hålla reda på vilken användare som äger vilken fil. Och vilka rättigheter den och andra användare har. Köra, läsa, skriva filen. Det här med att ha filskyddsbitar som det här är. Antingen får man läsa eller så får man inte läsa. Så det är en bit som man har lagrat där. Det är ett sätt. Man kan också ha accesslistor. Där man då kan ange för varje explicit, varje användare vad de får och inte får göra. Här med de här filskyddsbitarna här så är det lite enklare. De här första bitarna, RVX, det står för vad ägaren får göra. Nästa, RVX, står för vad gruppen som filen hör till får göra. Och de sista här är vad alla andra får göra. Så att om vi tar labblistan här så jag själv och alla som är med i samma grupp som jag, i det här fallet så är det bara jag som är med i gruppen här.
får läsa och skriva filen. Alla andra, om de har möjlighet att logga in på datorn och komma fram till den här katalogen, får bara läsa filen. Ingen får köra filen, för det här är ju en PDF-fil, det är ingen körbar fil. Och tittar man på några andra, det här i början står förstås för Director, alltså filkatalog. Kursmaterial 2019 är ju en filkatalog. Och det är ju en av operativsystemets uppgifter här att nu se till att det där funkar, att de olika användarna får eller inte får göra saker med filen baserat på det angivna filskyddet, oavsett om det är filskyddsbitar som här eller om det är accesslistor. Vi ska fortsätta lite med att titta på nivåer av filhantering och API:er emellan dem. Ni vet att ett API är ett gränssnitt till exempel mellan ett användarprogram och operativsystemet. Och låt mig öppna en whiteboard. Här har vi en whiteboard och om man ritar upp någon sorts nivåer här, så här uppe har vi applikationsprogrammen. Våra vanliga program som vi kör på datorn. Och även systemprogrammen. Till exempel om vi pratar Linux-program som Scalet och CP och RM och alla de här programmen. De där använder ett, vi kan kalla det programmerar-API. Och vad är det för någonting? Ja, det är olika på olika operativsystem. Men pratar vi Linux och andra Unix-system nu, så finns ju Open för att öppna filer, Close, Read, Write. Även sådana saker som rename om man ska byta namn på en fil, remove om man ska ta bort den och så vidare. Inte kopiera eller skriva ut, för att det där är inte systemanrop, utan det görs med hjälp av de här vanliga anropen av ett systemprogram. Men här har vi ett antal stycken sådana. Och här, det här är ju den, ska vi säga, virtuella maskin då som operativsystemet erbjuder. Mitt vanliga program, mitt applikationsprogram, kan använda de här. Och behöver inte bry sig om egentligen vare sig enskilda diskenheter och SSD:er eller det här med diskblock och grejer. Utan man får en ström med bytes som man kan läsa och skriva. I mitten har vi då OS:et, operativsystemet. Och vad finns på undersidan? Jo, där har vi också ett API, ett device oberoende API. Och vad då device oberoende API? Jo, vi behöver inte bry oss om hur ett visst device, hur man kommunicerar med det. Om det är någon form av register man ska skriva i för att få deviceet att göra någonting, att läsa data från disken eller vad det är för någonting. Här jobbar vi kanske med sektorer, spår, diskblock. Vi kan läsa ett block, vi kan skriva ett block och så vidare. Och längst ner här då, ja, vad är det här? Jo, det är ju den riktiga hårdvaran. Styrenheterna, diskenheterna och där räknar jag in SSD också då, så att där har vi den riktiga hårdvaran. Så att när jag gör ett anrop här, jag vill till exempel läsa från en fil, ja, systemprogrammet anropar read. OS:et översätter det till vad den ska göra med sektorer och spår, och så skickas ett kommando till styrenheten för den riktiga disken. Låt oss titta lite på hur man hanterar filer från vanliga användarprogram, alltså typer av filåtkomst som operativsystemet förstås måste stödja. Om vi tittar på vad man gör för någonting från programmerarens perspektiv. Så ja, man kan jobba sekventiellt med filer. Man öppnar den från början, läser igenom den. En byte eller en rad eller en
post i taget, och det är det vanliga sättet, till exempel en kompilator som läser källkod eller ett kopieringsprogram som kopierar en fil till en annan. Och sen finns det nyckelbaserad åtkomst, att man letar rätt på någonting i filen baserat på ett nyckelvärde. Till exempel om man har en sökning i en databas, så det är ju databasen är lagrad som filer i botten. Det kan vara till exempel en hashtabell, att man går till ett visst ställe i filen och tar fram de data som finns där. Om man istället tittar på operativsystemets perspektiv, så att säga underifrån API:et till användarprogrammet, ja, då finns det två sätt. Sekventiell åtkomst, och det är ju samma sak som vi pratade om alldeles nyss då. Vad måste operativsystemet göra? Jo, det måste ju hålla reda på var någonstans i filen man är, vilket diskblock det man jobbar med, och sen för varje läsning då så ska man stega fram den här filpekaren som anger var man är. Till skillnad från det som kallas random access, alltså inte egentligen slumpåtkomst utan mer godtycklig åtkomst. Man kan hämta data var som helst i filen. Vilket diskblock som helst kan hämtas. Men då måste man förstås veta var någonstans i filen blocket finns. Och så hoppar man till det stället. Låt oss titta på det här API:et mellan användarprogram och eller systemprogram och operativsystemet. När vi pratar Unix så har vi ju sett tidigare i kursen här. Vi har open för att öppna på ett visst öppna en fil. Man anger vad filen heter, antingen relativt till den aktuella katalogen Working Directory eller ett absolut filnamn som man anger med ett snedstreck i början. Och om det är så att filen ska öppna, en fil som inte finns ska öppnas för skrivning, då skapas filen och då kan man också ange filskyddsmoden där. Man får en fildeskriptor som svar som man kan läsa från, och vi kan stänga filen också. Vi har read och write-anropen. Vi har lseek här som är just det, att hoppa till ett godtyckligt ställe i filen. Vi räknar hit också till API:et för filhantering att skapa filkataloger, mkdir och rmdir för att ta bort dem. Unlink för att ta bort en fil. Det kan heta remove också. Link för att göra vad som kallas en länk. Vi kommer att titta på det senare. Och en symbolisk länk med symlink som också kan titta på senare vad det är för någonting. Sen kan vi byta filskyddet med chmod, change mode. Och change owner här, chown, byter filens ägare. Och då är det förstås bara administratörskontot root som kan göra det där. För att om vem som helst kunde byta ägare på filer hur som helst, så skulle man kunna ta sig runt operativsystemets skydd. Vi har också möjlighet för lås. Det finns flock som är ett sätt för operativsystemet att låsa en fil medan en process jobbar med den och sen låsa upp den senare. Windows har en mer automatisk fillåsning. I Unix så måste man explicit låsa filer, och om andra program inte bryr sig om fillås, ja, då kan de bara jobba med filen i alla fall. Så att det kräver samarbete mellan programmen för att göra de här låsen. Låt oss titta lite på vad det är operativsystemet behöver hålla reda på medan användarprogrammen jobbar med filer. Alltså vad är det för datastrukturer som finns internt i operativsystemet? Och låt mig öppna en whiteboard igen. Och det första man tänker sig är ju att varje process öppnar ju filer oberoende. Anropar jag open i en process, så andra processer har ju inte tillgång till den filen, utan varje process öppnar filer oberoende av de andra processerna. Men samtidigt är det ju så att om flera processer har öppnat samma fil, då måste operativsystemet hålla reda på det där. För att om en process skriver i filen och kanske en annan läser, ja, det är ju samma data de jobbar med då. Så att på något vis så måste operativsystemet hålla reda på, ha en gemensam lista eller tabell eller någonting för öppna filer som är gemensam för alla processer.
Just för att det är ju samma fil man jobbar med om två processer jobbar med samma fil. Så vi behöver en tabell eller lista, det ska jag kalla det, med öppna filer som är gemensam för hela alla processerna. Och jag skriver överst här som rubrik OS-datastrukturer. Eller med andra ord, vad operativsystemet måste hålla reda på. Och en sak som vi behöver hålla reda på, det är antal processer som har filen öppen just nu. Attribut som vem som äger filen, skyddskoder, alltså de här skyddsbitarna med läs- och skrivrättigheter och sånt. Var på sekundärminnet, alltså disk eller SSD, som den här filen finns. Och är det kanske så att den finns buffrad i minnet? Jag skriver buffertar här. För det är ju som så att läser operativsystemet från disken så går det inte direkt datat till användarprocessen, utan först går det till operativsystemet och sen vidare till användarprocessen. Och är det sen då så att en annan process läser filen direkt efteråt, ja, då kan operativsystemet hämta det ur den där bufferten som finns i primärminnet och slipper gå ut på sekundärminnet och hämta filen. Sen har vi en tabell per process. Alltså varje process har en egen tabell. Och har man då tittat på hur det ser ut i Unix. Ja, varje öppen fil har en fildeskriptor som är ett litet heltal, 0 eller högre. Vi har då först och främst en pekare eller referens av något slag in i den här gemensamma tabellen. Och så måste vi hålla reda på aktuell position. För två processer som läser samma fil, de kan ju befinna sig på olika ställen. Vi behöver hålla reda på, är det så att vi läser filen? Är det så att vi skriver till filen? Eller är det så att vi har öppnat filen för både läsning och skrivning samtidigt? Jobbar man till exempel med en databas så är det ofta så att den både läser och skriver. Så, operativsystemet måste alltså hålla reda på en del uppgifter om filer som är öppna. Det här är alltså öppna filer. Filer som ligger ute på disken som ingen process är öppen just nu. Ja, de ligger ju där i lugn och ro ute på sekundärminnet. Och de behöver operativsystemet just nu inte bry sig om. Låt oss prata lite grann om hårdvaran också. För att förr i världen så hade man ju den här typen av mekaniska hårddiskar. Och öppnar man den här så ser man att ja, det här är en hårddisk. Den är hård, till skillnad från floppydiskar som är mjuka. Och hur funkar den där? Jo, det finns ett läs- och skrivhuvud här som kan flytta sig fram och tillbaka på det här viset. Ungefär som tonarmen på en gammaldags vinylspelare. De här plattorna snurrar. Och så finns det spår då som om huvudet till exempel håller sig här. Och så snurrar det. Snurrar disken åt det där hållet. Så läser den ju runt här en cirkel. Och längs den man delar in disken i sektorer. Och så varje spår på varje sektor kan man lägga ett diskblock på då. Hårdvarumässigt tror jag det brukar vara 512 byte, men man grupperar ihop dem där till lite större block. Det här är superlångsamt jämfört med allt annat som händer i datorn. I synnerhet det här med att den här mekaniska armen ska flytta sig fram och tillbaka så här. Det kanske tar 30 millisekunder eller någonting att flytta sig därifrån och dit.
Så att ska man läsa någonting här ute och armen råkar vara här, och så måste man dels vänta på att den snurrar fram till rätt ställe, men det går ganska fort. Men den här måste åka iväg hela vägen hit bort. Och som sagt, jättelångsamt jämfört med allting annat. Och därför så, förr i världen i alla fall, så var det man kallade diskskeduleringsalgoritmer väldigt viktiga. Operativsystemet ska ju fixa det här med att läsa från disken. Och om det är en massa olika programprocesser som kör samtidigt, så kommer det en massa krav, begäranden, begärningar att läsa från disken. Och då gäller det då att göra det här på ett smart sätt. Så att om jag till exempel ska läsa här längst in och sen längst ut och sen i mitten, så kanske man inte vill börja längst in och sen åka hela vägen ut och sen tillbaka till mitten här. Utan man kanske vill göra det på ett lite smartare sätt. Vi börjar i mitten, sen tar vi den där och sen tar vi den längst ut. Det finns en massa sådana algoritmer som man kan läsa om i vilken operativsystembok som helst. First come, first serve. Shortest scan first. Scan, C-scan och allt vad de heter. Det där struntar vi i den här kursen, för att det som kommer nu, det är ju SSD. Lagringsenheter utan några rörliga delar. Så att även om fortfarande vi har mekaniska hårddiskar för att lagra stora datamängder, så verkar det i alla fall vara så att SSD:er kommer att ta över allt eftersom de blir billigare, för att de är så väldigt mycket snabbare och man slipper det där långa latensen här att när jag ska hämta något data från disken så kanske jag måste vänta 30 millisekunder innan jag kan få tag i det. I genomsnitt brukar man räkna med 10 millisekunder då för att, från en vanlig disk, för att hämta data var som helst från disken. Och det där är långsamt. En SSD är kanske 100 gånger så snabb på att hitta data på någonstans. Och när det gäller att ösa ut stora mängder data, så kanske den är 10 gånger så snabb som hårddisk. Så vi struntar i alla de där algoritmerna. Med SSD så är det andra saker som man behöver tänka på. Till exempel det här att det går inte att radera ett block, ett enda diskblock, utan man grupperar ihop dem till större enheter som också kallas block då, på kanske 4 megabyte eller något sånt. Så ska man skriva någonting på SSD, så börjar man med att radera ett sånt där block och sen skriver man hela blocket. Så att det går inte som på hårddisken att bara skriva en enda 512 bytes eller 4 kilobytes page eller plats på disken. Utan radera en större klump och sen skriv den på nytt, inklusive det här nya datat. När det gäller hur data lagras både på hårddisk och SSD, så istället för att prata om cylindrar och sektorer och spår och allt det här, så tänker vi oss bara att varje diskblock har ett nummer, ett sekventiellt nummer, och så kan man säga åt disken att nu vill jag ha blocknummer 47322 till exempel, och så efter ett tag får man tillbaka den. Jag vill också nämna nu en gång till då, ifall någon har glömt det, att det här med buffertar i primärminnet. Att när man läser från hårddisken eller SSD:n i ett vanligt program, så är det inte säkert att man faktiskt läser från den fysiska enheten, att det blir någon sån här läsning. Utan operativsystemet buffrar saker i primärminnet. Så att har jag läst en fil så, och sen ett annat program ska läsa samma fil precis efteråt, så går det förmodligen mycket fortare andra gången, för att då ligger filen kvar, filens data ligger kvar i bufferten i primärminnet, och då går det mycket snabbare att komma åt den än om man skulle behöva läsa på riktigt utifrån hårddisken. Ja, vi har pratat lite grann om hur det ser ut när man läser och skriver filer, hur operativsystemet hanterar det. Men låt oss titta på hur det ser ut på själva disken, oavsett om man jobbar med filen eller inte. För att hur saker är lagrade på disken, det är ju någon form av datastruktur. Och hur har vi då organiserat det hela? Ja, varje fil lagras i ett antal diskblock eller pages, typisk storlek
4 kilobyte. Egentligen så är det ju, om det är en fysisk, mekanisk hårddisk, så är det 512 bytes sektorer från början när man grupperar ihop dem. Och hur lägger man då ut innehållet i en fil? Ja, det enklaste sättet är ju, det är ju att lägga alla blocken, alla sidorna i filen i följd. Sekventiellt eller kontinuerligt eller vad man ska kalla det. Och till exempel på CD-skivor där man inte behöver hålla på att ändra och hålla på med filerna. Där gör man så. Det har ju nackdelen förstås att det är väldigt svårt att ändra storlek på en fil. Och det är väldigt svårt att flytta data och så. En annan variant är att ha en länkad lista av block. Microsofts fatfilsystem funkar på det viset. Det har ju fördelen att man kan läsa i följd. Man bara följer de där pekarna. Men hoppar det runt lite grann. Ja, det är ju det som kallas fragmenterad disk. Att om blocken inte ligger i följd så måste man hoppa hit och dit. Och det var ju långsamt det där med att om man har en mekanisk disk och ska flytta läsarmen. Men det går att förlänga en fil genom att skriva på slutet för att man bara länkar på nya block. Ytterligare en variant, eller det finns förstås många fler varianter, men man har någon mer avancerad datastruktur med träd eller liknande. Och vi ska titta på original Unix, hur det såg ut där när man jobbade med filer. Vi ska titta på det lite senare. Och det finns som sagt då diverse varianter. Vill man ha riktigt bra prestanda, då är det någon form av trädstruktur man får jobba med. Och jag ska nämna också journalfilsystem. Där man när man gör ändringar så skriver man inte bara i filen. Utan man gör först en notering om att man ska göra den ändringen och sen gör man ändringen. Det gör att om systemet kraschar medan man håller på och skriver, så förstör man inte datastrukturen. Eller om man har förstört datastrukturerna så kan man återställa dem på ett enklare sätt när systemet kommer upp igen. Och i Linux, de här filsystemen som man jobbar med där, ext3 och ext4, de är journalfilsystem. Om vi börjar med att titta lite på hur själva disken ser ut. Så vi har ju sagt att disken är en följd av diskblock. Och även om det då på traditionella hårddiskar är massa sektorer och spår och sånt här, så tänker vi oss att vi numrerar diskblocken från 0 till någonting stort här. Om vi nu ska titta på hur original Unix-filsystemet från 1970-någonting var. Så till att börja med så hade man ett bootblock här. Så när datorn startar så hittar man var någonstans och själva operativsystemet ligger i det bootblocket. Så att hårdvaran läser detta. Man brukar tala om firmware, inprogrammerad read-only memory eller prom eller sånt där. Sen har vi något som kallades för superblocket här. Jag ska skriva en rubrik här, Unix, original Unix. Och vad är superblocket för någonting? Jo, det innehåller diskgeometrin. Och med det menar man just det här med spår och sektorer. Och en pekare till fri lista med block. För att ha en massa lediga block här så är de lagrade i en länkad lista på det här viset så att det går att hitta dem. Sen har vi en array av något som kallas i-noder, eller i-nodes på engelska. Och vad är det för någonting? Ja, i tror jag står för index. Det är information om själva filerna, till exempel ägare och filskydd och sånt här.
vi ska titta mer på det sen. Och sen här då så har vi själva datablocken där datat ligger lagrat. Datablock står det här. Och har man en fil så representeras den med en inord. Och dessutom någon form av referens som vi ska titta på mer sen till filens riktiga data som ligger här bland datablocken. Men låt oss titta på inorden igen här nu. Vad innehåller en inode? Ja, till att börja med så har vi ägaren. Och i original så var det, om jag inte minns alldeles galet, ett 16 bitars heltal så att man kunde ha varje användare har ett användarnummer, user ID. Och ägaren då står lagrad där. Sen har vi bitarna med skyddsinformation. Jag skriver skyddsbitar. Det är det här med RVX, RVX, RVX som jag sett tidigare. Sen har vi storleken på filen. Och det är inte så att det är någon speciell byte med något visst värde som betyder att här tar filen slut. Utan det står i inorden hur stor filen är. Det betyder ju att det sista blocket i filen kanske eller inte kommer att utnyttjas fullt ut för det mesta. Men det får man ta. Sen har vi tid för senaste ändring på filen. Skriver man ls-l i Linux så får man ett antal tider och det är tid för senaste ändring. Och det var från början ett 32-bitars-tal som angav antal sekunder sedan 1 januari 1970. Och räknar man lite på det där så inser man att det där funkar om man har ska ha plats för negativa tal också. Så funkar det till år 2038. Så det finns en gammal 2038-bugg ungefär som den här berömda millenniebuggen 2000 eller 2K Y2K-buggen som man brukar säga på engelska då, som finns här. Nu är det de här för det mesta numera omgjorda till en annat format som 64-bitars tal så att all världens Unix-system kommer inte att sluta fungera 2038. Länkantal till filen. Vi kommer att se lite grann sen att vanliga filer i Unix de kan finnas länkade till från flera olika filkataloger. En filkatalog är en mapp, men själva filen ligger egentligen inte i mappen eller i katalogen. Utan det är som sagt en katalog som anger att här har vi ett namn som är länkat till den filen. Och man måste ju veta när man kan ta bort filen. Ja, det är den sista länken är borta. Så ett antalet länkar lagras i inorden också. Så har vi en bit här. Nej, bort. Tillbaka. Så har vi en bit som anger om detta är ett directory, en filkatalog. För vad är en filkatalog för någonting? Jo, det är helt enkelt en vanlig fil, fast den hanteras annorlunda av operativsystemet, som listar vilka filer som finns i den katalogen. Specialfil? Ja, vad är en specialfil då? Jo, men det är ju de här device-filerna och sånt som dyker upp. Så att hårdvaruenheter i operativsystemet dyker upp som filer i filträdet. Och det här anger att det är en specialfil. Och vi har en bit till då som anger om det är stor eller liten fil. Och sen så har vi också då länkar till datablocken. Här är själva datat. Och det här kan göras olika då beroende på om det är en stor eller liten fil. Datat består av 8 stycken pekare. Som normalt pekar till diskblock. Och är det en riktigt liten fil, jag vet inte om de gjorde så här i originalet här, men om det är en riktigt liten fil, om vi tänker oss att det är 16 bitars pekare här. Ja, då har vi ju 16 byte här.
Och är det en fil som är högst 16 bytes, ja, då kan man ju lagra den direkt här. Så variant 1, det är att lagra datat direkt i inoden, den här informationen om filen. Variant 2, det är helt enkelt pekare till diskblocken. Här har vi en pekare, här har vi en pekare till, här har vi nästa pekare och ja, om det nu räckte med 4 block så behöver jag inte rita mer. Eller om filen är stor, jo, då gör man så att de här diskblocken som pekas ut, de innehåller ytterligare pekare till blocken med riktigt data. Och om vi nu har ett 512 bytes block och 16 bitars diskpekare, som man gör så, en diskpekare är ett nummer på ett diskblock. Så att så länge som vi har högst 65536 diskblock på disken, så klarar vi oss med 16 bitars diskblocksnummer. Och har vi nu de här två nivåstrukturen här. Ja, vi har 8 stycken här pekare till diskblock. Varje diskblock får då plats 256 pekare i. 512 byte delat med 2 byte eller 16 bitar. Och sen 512 byte i varje block, så har vi att diskblocken. Och hur mycket är det där då? Jo, det är 1 megabyte. Så maxstorlek från början var 1 megabyte. Och på 70-talet så var det rätt mycket, så att man behövde inte ha större filer än så. Sen gick det ju att bygga vidare här. Vi kan ha ytterligare en nivå på index, och då får man ju ännu mycket större, ännu mycket mer plats. Det där är alltså inodens innehåll, och låt oss sen också titta på de här filkatalogerna som jag pratade om. Vi suddar ut den här. Och så tittar vi på en filkatalog. Till exempel Home Kalle, eller vad den kan heta. Vad är den för någonting då? Jo, det är en lista. Från början så var det bara en lista med poster utan någon speciell ordning, som anger ett filnamn och sen ett inodnummer. Fofun 208 x.text 1710 z.o. Och notera nu att eftersom själva filen ligger alltså inte i filkatalogen, utan det är bara ett inodnummer här och ett namn. Så om jag gör ett nytt namn här, till exempel den här filen fo här. Om jag har ett nytt namn med samma inonummer, ja, det är just det där som är 2 stycken länkar till samma fil. Det är inoden som så att säga är den riktiga filen, och det här namnet fo eller y.xxx, det är bara en länk till fil. Och jag kan ha en annan katalog, Home Stina till exempel, där vi också kan ha en länk till samma fil. Och nu finns det alltså 3 stycken länkar till den filen. Vilken är den riktiga då? Ja, det är ju inte någon av dem, utan den riktiga filen är som sagt inoden. Om jag tar bort en fil här, jag gör RM eller unlink som det heter också, på operativsystemnivån, ja, då blev det en länk mindre. Tar jag bort den där så blir det en länk mindre. Och om jag då har en sista kvar och tar bort den också, ja, då kan jag ta bort inoden och frigöra de här blocken med data som inoden pekar ut. Det vill säga, jag länkar dit dem i den här länkade listan med fria block, så att de kan återanvändas. En sak som jag inte tog med här på filkataloger, det är punkt. Namnet punkt i Unix refererar till den aktuella samma katalog. Och den har också ett inodnummer,
låt oss säga att den heter 2001 då. Punkt, punkt, punkt. Sen är katalogen ovanför i det här fallet Home. Låt oss säga att den heter 180. Så att varje filkatalog har egentligen ett par stycken länkar till sig. Den har dels länken från att i Home så finns det Kalle här finns med i, om vi tittar i Home, här är bara Home, så har vi Kalle som är 2001 var den väl. Så att vi har en länk där, vi har en länk där och sen i varje underkatalog till Home Kalle, ja, i och med att vi har punkt, punkt där, så för varje underkatalog så kommer det att finnas en länk. Och tittar jag på till exempel min hemkatalog här, nu ser ni inte det utan ni får lita på mig, så har den ...260 stycken länkar. Det tyder på att jag har 258 underkataloger. Det var väldigt mycket. Och det ser ut att stämma någorlunda i alla fall när jag räknar här på andra sätt. Här. Det där var som sagt hur det såg ut 1970. Nu så är det lite annorlunda. Dels så är det opraktiskt att ha en osorterad lista med filer i filkatalogen. Ska jag skriva ut dem i bokstavsordning så var jag tvungen att sortera dem först. Ska jag söka efter en fil så var det bara att börja i början och läsa en i taget här. Så nu har man en mer avancerad trädstruktur då, som påminner om hur databaser funkar med index och sånt. Och även i-noderna är lite mer avancerade nu för att, ja, om inte annat så behöver vi ha större filer än en megabyte. Och hela den här grundidén med i-noder och bara en följd av vanliga diskblock. Man har gjort lite mer avancerade lösningar numera för att få snabbare och effektivare hantering av disken. Så, det var ganska mycket om filhantering och diskar på sekundärminne. Diskhantering, att operativsystemet läser från disk, är ju en form av IO, alltså in- och utmatning. Och i nästa lektion så ska vi titta mer på hur det görs och även generellt då om man har in- och utmatning till andra saker än just sekundärminne.